Tjena YouTubers igen. Jag hade ju tänkt att jag inte skulle göra det här nu. För nu var... Jag är så korkad. Nu var det här mitt projekt och jag vill lägga upp kontinuerligt på YouTube och det. Men då kanske jag hade varit smartare och väntat någon vecka med det här så att det hade gått en vecka mellan klippen. Men nej, jag kan ju inte vänta. Så vi får se ifall jag filmar det här och lägger upp dem en vecka kanske. Det märker ni om det har gått en vecka sedan jag la upp sist. Jo, nu har jag ju vänt på båten. Den ska målas med sån här. Också från Biltema. Ja, ni ser. Och det här räcker också till... Vi ska se vad fan det stod. Jag är ju så bra på att planera de här grejerna så det är helt sinnessjukt. Åtgång. 11,5 kvadrat per liter. Det här är nästan en liter ju. Det kanske var därför. Det var bara 0,75 i den andra också. Så det... Ja, nu börjar jag fatta. Det är ju inte en liter. Dum huvud. Men innan det ska göras så ska ju maskeringen bort här vid vattenlinjen. Och så ska du ju, så ska jag få bort alla klistermärken. Och årtullar och sånt där så gott det går. Allt jag kan få bort. Och invändigt har jag fortfarande lite kablar dragna och grejer som ska väck. För den ska målas invändigt också. Och tvättas ordentligt. Och sen på med en ny maskering. Fast då sätter jag ju den här gången då på bottenfärgen. Så att jag får det vita i en snygg linje. Men ja. Men ja, men ni fattar. Det är ju inga lustigheter. Jag fick heta tips om bottenfärgen förresten. Den ska... För jag märkte själv att lagningarna... Om ni tittar på det klippet så ser ni när jag visar att det ser ut som rinningar. Det är ju de gamla glasfiberlagningarna. Det ser ni i det klippet. Amatör lagar båt med glasfiber eller vad det nu heter. Ser ni i det klippet att... Jag har slafsat väldigt mycket med den här smörjan och så att det har runnit och grejer. Hade jag varit riktigt, riktigt noga nu. Och jag ångrar att jag inte var det. Egentligen inte, för jag ska inte titta på botten mer nu. Men för att få det supersnyggt och som i nyskick. Slipa så att du får en jämn yta. Slipar man bort den gamla färgen. Det stod på burken att man inte behövde slipa bort den gamla färgen. Och sådär. Men jag fick tips i alla fall. Slipa ordentligt och slipa bort den gamla färgen så att man får en superjämn yta. På med epoxyprimer. Finns också på Biltema. Jag har inte kollat upp den men jag fick tips om det. På mail. Jag kommer inte ihåg vad du heter men du vet vem du är. Epoxyprimer hjälper till att få båten vattentät som jag förstod det. Och sen på med bottenfärgen. Då får du den jämn och fin. Och då, i mitt huvud måste den ju bli som ny då liksom. Nu gjorde ju inte jag det. Och slipar man inte bort den gamla färgen behöver man inte tänka på epoxyprimer och sådana grejer. Men du får ju en finare yta ifall du slipa givetvis. Mer jobb. Men det kommer väl säkert hålla längre och du kommer vara nöjd längre. Och du vet själv när du sitter i båten att under den där är den som ny. Nu är ju inte jag skapt så. Så nu blev det så här. Men jag tackar som fan för tipsen. För sånt där är riktigt kul att veta. För jag kan ju bli stoppad på stan och bli frågad om grejer. Och då är det bra att ha lite kött på benen. Även att jag gör så här så är det bra att veta hur man egentligen ska göra. Så att jag kan tipsa någon annan att göra rätt. För andra kanske inte är lika snedvridna som jag som bara vill få det gjort och så ska det vara färdigt. De kanske vill lägga tid på det så att det blir bra. Och likadant nästa båt kanske. Om jag hittar något vettigt så kanske jag gör så. Nu struntar jag i det.
klistermärken ska väck, relingslist ska väck, pump och strömbrytare och grejer inuti båten ska väck, färg ska på. Snabbspolas mycket, snackar lite efteråt, kommer fram till vad som gick fel, om det gick fel, eller skryter upp vad som var så jävla bra. Nu kör vi! Ja, det var det. Som ni ser här, maskeringstejpen. Jag hade en tejp som var meningen att den skulle sitta lite lösare. Men ändå så slet den med sig färg. Det får jag fylla i med någonting. Men i övrigt så tycker jag faktiskt att utsidan blev sjukt bra. Jag var ju lite gnällig först och ville lägga på två lager för... Den såg så flammig ut, men det var när färgen inte hade torkat. Så nu har jag dragit den här två gånger i alla fall. Men den blir, alltså när färgen får torka färdigt, så blir det bra. Med en strykning, ifall man inte snålar med färgen, som jag har gjort mitt i här. Ni ser att den ser väldigt flammig ut. Och... Så här ska dras en gång till. Men. Nu har jag inte färg till det. Så jag måste köpa en burk till. Så att jag kan dra invändigt. För ni ser här, den ser lite flammig och lurig ut. Och relingslisten ska på. Sen är den fin. Här har jag dragit två omgångar. Som ni ser. Här ser det ju mycket, mycket bättre ut. På sitsen. Både den sitsen och den sitsen. Om ni jämför med golvet till exempel. Så här ska dras en vända till. Men utvändigt. Jättefin. Jag är helt nöjd. Och. Ja. Jag tycker det blev suveränt. Inga konstigheter. Nu är det ju att. Det här är jätteenkelt att göra. Men gud in i helvete så tråkigt det är. Måla är fan det värsta som finns alltså. Det är så tråkigt. En annan grej. Man ska nog med fördel ha roller. För penseln när du greppar ner den. Den lämnar fula märken. Och du får inte ett jämnt lager med färg. Så roller. Jag tror nästan att det hade gått att spruta den. Men nu är min färgspruta trasig givetvis. Annars. Suveränt. Nästa vända ska vi byta impeller i motorn. Ska vi göra. Varför? Jag måste börja skriva manus. Det jag vill säga är. Prenumerera på kanalen. Gilla om det var något roligt.
kommentera eller mejla ifall ni har något att säga. Komma med glada hejarop eller tips eller frågor. Frågor har jag svårt att svara på eftersom jag inte vet vad jag håller på med. Men släng iväg ett mejl och skriv något kul. Prenumerera har jag sagt. Dela med er ifall det är någon annan som vill se en idiot stå och göra dumheter på sin gård. Ja, ha det bra. Tjabba!